Funktionen stopp och start sänker bränsleförbrukningen och utsläppen av växthusgaser genom att försätta motorn i viloläge så fort som bilen stannar. Bilens utrustning, som till exempel radion eller navigeringen, fungerar som vanligt när bilen befinner sig i viloläget. Bilens elektriska och mekaniska system har anpassats för användning av stopp- och startfunktionen. Om bilen stannar vid ett trafikljus eller i en kö, försätts motorn automatiskt i viloläge. En indikering tänds på instrumentpanelen för att informera dig om att motorn befinner sig i viloläge. Om bilen är utrustad med manuell växellåda måste kopplingspedalen släppas upp för att motorn ska kunna försättas i viloläge. Om indikeringen avblinkar och meddelandet "släpp upp kopplingspedalen" visas på instrumentpanelen betyder detta att kopplingspedalen inte har släppt upp tillräckligt för att försätta motorn i viloläge. Motorn startar igen så fort du trycker ner kopplingspedalen och lägger i en växel. I vissa situationer, framförallt i korsningar, är det bättre att låta motorn vara igång för att få en snabbare start. Om bilen har en manuell växellåda ska kopplingspedalen hållas nedtryckt. Under vissa omständigheter kan viloläget för motorn förhindras. Till exempel om bilen är under en parkeringsmanöver eller om motortemperaturen är för låg eller hög, om batteriet inte är tillräckligt laddat, om kupétemperaturen avviker från önskad inställning eller om bilen befinner sig i en backe med kraftig lutning. I andra fall, till exempel när motorn befinner sig i viloläget vid ett rödljus, kan motorn återstarta sig själv för att reglera kupétemperaturen eller för att ladda batteriet. Om indikeringen A visas med ett streck över på instrumentpanelen kan motorn inte försättas i viloläget. Beroende på villkoren som ska uppfyllas kan ett textmeddelande visas tillsammans med indikeringen A med ett streck över. Optimering av batteriets laddning för att prioritera laddning av batteriet. Prioriterar kupékomforten för att förbättra kupétemperaturen. Motorprioritering för att optimera motorfunktionen. För att stänga av funktionen, tryck på den här knappen. Meddelandet "stopp och start avaktiverat" visas på instrumentpanelen och indikeringen tänds. Tryck på knappen igen när du vill aktivera systemet igen. Glöm inte att stänga av bilens motor manuellt efter avslutad färd. I annat fall kan motorn starta automatiskt när dörren öppnas eller när förarens bilbälte lossas. Slutligen notera att funktionen stopp och start aktiveras automatiskt varje gång du påbörjar en ny resa med bilen.